Sådär, jag har en fyrhörning som är då A. Jag ska bara ta och skriva ut vad som är A här, det där hörnet. A, B, C, D. A, B, C, D. Det är ett parallelltrapets. Visa att de färgade trianglarna i figuren nedan är kongruenta. Sådär. Och Då ska vi ta och titta på de här båda trianglarna. då. Jag ser att den här vinkeln och den där vinkeln de måste vara lika stora eftersom de här båda är sidovinklar. Så. Sedan så ser jag en sak till. Om jag tar och förlänger den här linjen. Jag gör den lite svagt blå. Sådär, jag hoppas den syns. Om Jag förlänger den sådär. Och så sen så förlänger jag den här linjen också. Jag förlänger den därifrån och neråt. Så och så gör jag likadant och uppåt så Då ser jag att den här vinkeln här, den är lika stor som den vinkeln. Därför att den här vinkeln och den där vinkeln de är alternatvinklar till varandra. Så jag kan skriva då DCB DCB och EBC är alternatvinklar. Sådär. Då har vi D Så Då är den och den de är lika stora. Den och den är lika stor. Och det är samma sak med de här. De här är också alternatvinklar till varandra. Så den och den är lika stor. Så vinklarna i de här båda trianglarna är lika stora. Så att de är då i alla fall minst är likformiga. Men vi har också det att den här längden här mellan den vinkeln och mellan den vinkeln, den är B. Och mellan samma vinklar här så har jag avståndet B. Så de här då, de blir kongruent, kongruenta enligt det här kongruensfallet vinkel, sida, vinkel. De är kongruenta enligt eh, vinkel, sida, vinkel. Och det är den här då, vinkel D. Längden B och vinkel C. Och vi har vinkel B, B, vinkel E. Så där. Det är de här som då utgör då kongruensen eller beviset för att de är kongruenta med varandra.